Ja, så det var dags igen för Friday Live och veckans show. Och det här är inte vilken födelsedag som helst, det är faktiskt kungens födelsedag. Så han fyller 75, så vi kan slå ett slag för kungen här. Så firar vi honom kanske med en liten hole-in-one kanske. Bak mot pinnen. Ja, lite långt men helt okej. Och vet du vad, Your Majesty, nu är du fylld 75, då får du faktiskt spela som 46-tian, alltså röd 10. Det är bara ut och lira. Ja, i denna veckans show, då ska ni få lite update om barnstatusen. Ni ska få en liten lektion i hur man ska alltså droppa från gult pliktområde. Ni ska få lite hjälp med undanvikenslag, duftslag ut på fairway. Och sist och inte minst ska ni få träffa Thomas Dahlgren som är idrottskommittés ordförande här på Hulta Barleby Golf Club. Så häng med nu på Friday Live och kolla på vad jag har att erbjuda den här veckan. Ja, och när det gäller barnstatus då är det grinerna som vi ska börja med och titta på. Och det är klart, det som är viktigt, det man vill gärna veta är hur rullar bollen? Så nu istället för att prata så puttar jag. Och som ni ser, det finns en jättebra rull på bollen just nu på grinerna. Nyklippt och nyklippt imorgon också kommer de bli. Och som ni ser, den hoppar nästan ingenting nu. Rullar jättefint ner mot hålet. Till och med i hålet. Så grinerna är absolut ingenting att klaga på. Det rullar fint och det blir bara bättre och bättre från varje vecka som går. Och nu ska ni hänga med ut på fairway och se hur det ser ut där. Så nu är vi uppe på en fairway här, hål nummer 9 på Hulta. Och fairways, gräset kommer sakta och säkert för varje dag så börjar gräset komma upp. Vi slår här. Och snart är som sagt gräset upp, dressan börjar sjunka ner och då kommer fairways också vara riktigt bra inom kort. Men just nu, ni har alltså lägesförbättring en klubblängd på hela spelfältet. Så du kan alltid liksom lägesförbättra och få ett fint läge till att kunna slå slaget ifrån fairway underlag. Men det är på gång. Så nu är vi på 9. Om nians green här på Hulta och här har jag fått frågan för medlemmar om hur droppar jag när jag alltså slår ner i det här pliktområdet. Och ni vet hur det är, man står uppe på kullen där uppe, man slår ett slag, den kommer på den här sidan och sen rullar den ner som ni ser där i vattnet i pliktområdet. Då har man alltså en skärningspunkt som är här och nu kommer det. För att det här är gul markerad, då får inte droppa på den här sidan. Det är ganska enkel regel att komma ihåg. Om det är gul markerad, då måste du droppa bakom pliktområdet. Så häng med, då ska jag visa hur man droppar. Så nu som ni ser, nu är vi alltså bakom själva pliktområdet här. Jag hade min skärningspunkt där borta på den sidan och då har jag helt enkelt två alternativ. Ett, jag kan alltså gå tillbaka till första punkten och slå igen slaget, pliktar ett slag. Eller två, jag kan dra en linjen från flaggan genom skärningspunkten bakom över på den här sidan och droppa som det kallas för flagglinjen. Och alla vet, det gör man numera på knähöjd, så från den här höjden då väljer jag att droppa min boll här. När jag droppar den så måste den landa inom en klubblängds lättnadsområde här och då är jag redo härifrån att kunna alltså slå slaget. Så när du landar i en gul pliktområde, du måste alltid droppa bakom själva pliktområdet, aldrig vid sidan om. Så är det från gul pliktområde. Ja, här kommer den här årstiden, den berömda duffslagen. Så nu ska vi slå en liten duff för er här. Och det känner vi till allihopa. Inte särskilt roligt, träffar en bra, bra bit innan bollen. Och bollen som ni ser, det bara fjuttar framåt. Ingen vidare bra golfslag. Så vad kan vi göra för att åtgärda detta? Jo, lyssnar man på YouTube på alla de här duktiga proarna, då är det så att man ska var duktig med nederdelen på kroppen. Man ska jobba med benen först och höfterna ska gå i sidled och tyngden ska gå fram mot vänster sida. Ja, det är riktigt. Men
Jag har plus 2 i handicap. Jag kan faktiskt inte tänka på sånt när jag svingar en golfklubb. Det går inte. Det är alldeles för tekniskt. Felen varför du inte får den här bottendelen av kroppen, ben och höfterna, till jobba i rätt, kan vi säga, ordning. Alltså först i nersvingen, det är tidigare i din rörelse. I det slaget som jag slog alldeles nyss, den duffare slag, då hade jag helt enkelt en bollplacering som var alldeles för långt fram i stansen. Och den enkel orsak kan vara anledning till varför du duffar. Så jag rekommenderar som snabb tips på det här året är, vill du undvika ett duffslag, spela alla dina järnklubbor, om vi säger middle till kortare järnklubbor, mitt emellan stansen. Om du har dem mitt emellan fötterna här, då är det mycket, mycket svårare att få alltså ett duffkontakt. Det är så bra slagen som jag kan slå den. Så bollplacering, det är den första. Det andra är, det pratas mycket om hur du ska rotera. Det är alldeles riktigt. Om du har bollplacering väldigt långt fram i stansen, det är rätt naturligt i backsvingen att du bara plockar upp på armarna istället för att rotera kroppen. Så med bollplacering mer centrerad mitt emellan fötterna och sen en fokus på överkroppspartiet, bålen, höfterna, benen och se till att du roterar runt. Då kan du få dina armarna alltså mer bakom dig i backsvingen. Och härifrån är det lättare att attackera på rätt vinkel på vägen ner mot bollen. Så bollens placering centrerad med mitt emellan fötterna. Och sen en riktigt bra fokus på att rotera kroppen så att armarna kan hamna lite mer bakom dig. Och därifrån har du lättare att komma upp bollen. Huvudsposition är en väldigt enkel sak att tänka på och känna när du slår. Och om du upplever att ditt huvud åker alltså i sidled som jag gör här, då förstår du inte särskilt bra med rotation, alltså vridning här. Om du upplever ditt huvud är ganska så stillstående och därifrån rotera och tillbaks mot bollen, då kan slagen bli alltså återigen där. Riktigt, riktigt bra. Så bollens placering, viktigt. Vridningen, jätteviktigt i backsvingen. Så att vi inte bara står still och plockar upp armarna. Och anledningen till varför vi plockar upp armarna för mycket, förmodligen är det så enkelt så att bollen är placerad för långt fram i stansen. Så simple tips till hjälper er komma rätt in mot bollen. Utan att tänka på hur du ska göra när du svingar emot bollen. Testa detta. Jag är helt säker att det kommer att hjälpa dig hur mycket som helst. Sluta att duffa nu och träffa dem bra. Så. Fan, ska man stå med händerna då? Nu ska ha en avstånd också. Ja, här står vi på 16:e utslagsplats tillsammans med Thomas Dahlgren. Och... Thomas, hur länge har du spelat golf om vi började där först? Jag började spela i slutet på 80-talet på Torslanda golfklubb. Ute på flygfältet där med en liten korthållsbana. Med någon engelsman som var... Någon engelsman som var... Jag är skotte. Ja. Och handicap? Nu ligger jag på runt 6. 6,5 kollar jag faktiskt idag på i Gits. Ja. Mm. Så en rutinerad golfspelare har vi här, absolut. Och hur länge har du varit medlem i Hulta? Jag har faktiskt varit medlem sedan 2009. Nej, ja. 2009, all right, okej. Okay. Bra, och ja, du har ett ganska viktig position här på klubben. Idrottskommitté ordförande. Ja. Ja, och det ska vi prata lite grann om sen. Men nu ska vi köra en match. Vi ska köra ett hål här. Ja. Bara ett. Han har ett slag, men det kommer inte hjälpa kanske mig så mycket, jag får se. vi är på 16, vi kör från 46-10 och lycka till. Tack så mycket. Men det är ju inte en slump att vi står på 16. Nej, såklart. Ditt favorithål på Hulta är? Ja, som alla andra så är det ju nummer 11. Men annars är det ju nummer 16 här. Där man kan... Det blir sådana olika hål när flaggan står på olika positioner. Ja, det är ju riktigt. Det är både vackert hål och framförallt utmanande för andra slag in mot grinen. Om pinnen står besvärlig. Nu står den ganska enkelt idag. Vi får se om det hjälper. Om det är hjälper. Right. Då kör vi matchen. Ja. Bra.
Så, nu är det dags för Thomas här. Jag ligger död på vänster sid. Se om han kan träffa fairway här. Oh, den var bra. Långt, långt bra. Uff, vad äckligt. Det var alldeles för bra det. Den flyger fint. Då kör vi! Efter utslaget där, ja, vad har du kvar? 100 kvar. 100 kvar? Ja. Och jag lyckades puncha upp min pin high, men kanske inte jättebra. Men innan vi slår, eller innan du slår i alla fall. Du är som sagt idrottskommittéordföranden och vad är golfidrott för dig? Ja, det som jag ser som golfidrott är ju precis som i alla andra idrotter. Det är ju tävling och träning och framförallt träning då. Och det är ju lite det som är försakat i golfen. Man går ut och spelar och tränar aldrig. Mm. Och det tycker jag är lite synd. Man blir inte bättre golfare bara genom att spela. Och både tänker du såklart både egen träning, alltså själv, ja. Men sen även under kanske professionellt lätt träning också. Ja, framförallt det sista. Framförallt det sista, ja. Som gammal tränare så kan jag bara hålla med. Ja, jag förstod det. Ha kul med sin idrott, det är viktigt. Och det är klart att tränar man så blir man absolut bättre. Vi har en gedigen historia här på klubben med olika tränare. Så ja. Att, det finns hjälp för du som där ute som behöver det helt enkelt. Hur ser golfidrotten ut på Hulte tycker du för tillfället? För tillfället lider vi ju lite av pandemin där tyvärr. Mm. Mm. Men vi har ju precis som du sa en bra historik med Peter och Alex och nu John då som tränar efter dig. Mm. Historiskt. Och jag hoppas att vi ska komma igång bättre nästa år då när vi får ha en riktig verksamhet. Mm. Och apropå riktig verksamhet, en fråga som jag får i alla fall rätt mycket här i reception och i klubbhuset. Tävlingar, hur ligger det till i Sverige just nu? Ja, vi följer ju vad Golfförbundet säger och just nu är det tävlingsstopp fram till den 23 maj. Så att jag hoppas ju personligen att den 6 till Herrgårdsgolfen borde vi kunna dra igång. Det är mitt. Det låter bra. Men vi håller er uppdaterade med beslutet från SGF. Det tycker jag. Det är bara att följa på hemsidan för vi uppdaterar och sätter inställd eller någonting efter om tävlingarna inte blir av. Jättebra. Annars kan man anmäla sig som vanligt via GIT. Grymt. Varsågod, sir. Tack. Limmer upp den. Ja. Ska se vad han kan göra här nu. Kommer in. Nu är det bara frågan om den stannar. Ja, precis av lite vänster. Lite för lång. Lite för lång. Nu kör vi upp på green. Ja, Thomas hittar lite svår lägen här. Till vänster om 16 då. Nu ska vi se här. Up she comes. Den är bra. Stanna där bara. Stanna där. Stanna. Ja. Du klarade rätt bra där faktiskt. Jag är nöjd. Michael är ut för bra jobb. Grinerna kan ha varit lite långsammare. Nu putter vi. Ja, nu är vi uppe på green. Thomas har chippat upp dit på 3. Han ligger på 2 såklart. Han har slag. Jag har en birdie putt här. Som det kan vara bra om man kan sätta den. Nu gör vi ett försök. Nej, lite klen. Nej, nu är ingen vidare bra. Den är klar, säger han. Ja, Thomas för vinst. Ja, kan ju varit lite rakare och lite kortare så det var inte okej. Okay. Ta han en. Nej, det var nära. Den får du också. Vi är snälla pojkar idag. Bra. Ja, det blev en delning på vår grudge match. Det var ett tag sedan vi spelade faktiskt. Ja, det var det. På en resa för många år sedan tror jag. Ja, någon av våra Spanienresor. Någon av våra Spanienresor, precis. Ja. Ja, det är den här classic-frågan som vi avslutar filmen med. Vad är det bästa med Hulta?
Det bästa med Hulta är ju, precis som alla andra säger, det är ju faktiskt gemenskapen och atmosfären här uppe. Mm. Att det är väldigt avstressad atmosfär när man kommer hit upp. Mm. Så hela omgivningen är ju liksom bara lugn. Mm. Så kommer Thomas Edgren, medlem här, ja, också. Tjena Thomas! Ja, vi ska bara göra klart filmen här. Ja, Thomas, tack så hemskt mycket för att vara med på denna Friday Live. Lite input här från klubbens idrottskommitté, ordföranden. Och ja, det var slut på denna veckans Friday Live och det är Hulta Bolleby Golfklubb. Och snart, simply the best. Tack!